Lill-Babs egna ord innan sin död, om hur hon maxade arvet till döttrarna. 5 år har gått sedan Barbro Lill-Babs Svensson gick bort, och hon såg till att lämna så mycket hon kunde till sina döttrar. I mars 2018 rusades Barbro Lill-Babs Svensson till sjukhus för hjärtsvikt. På plats fick hon även ett cancerbesked. En månad senare, bara 3 veckor efter sin 80-årsdag, lämnade Barbro jordelivet. Tomrummet efter henne känns av än idag. Samtidigt ser döttrarna till att hålla sin mammas minne vid liv. Och de bär med sig henne genom arvet hon lämnade kvar, som hennes hus. Barbro tänkte också strategiskt kring sina tillgångar innan hon gick bort. Allt för att kunna ge så mycket som möjligt till sina barn. Så stort var arvet efter Lill-Babs. Döttrarna Monica Svensson, 68, Malin Berghagen, 57, och Kristin Kaspersen, 54, var vid sin mammas sida in i det sista. Därefter följde en lång period av sorg samtidigt som de tvingades hantera allt praktiskt som ett dödsfall innebär. Särskilt känslosamt blev det kring Barbros hus som de förknippade så mycket med mamma. Det är ett känsligt läge. Det är mammas hem, och mammas saker är överallt. Först kommer det en skuld, har Malin tidigare sagt i podcasten Berghagen AS. Med tiden har allt det där blivit bättre. Systrarna, som förvaltar huset gemensamt, har gjort flera renoveringar av hemmet. Än idag tillbringar de mycket tid i det älskade Järvsöhuset som vid tillfället för Barbros bortgång hade ett taxeringsvärde på 838 000 kronor, enligt bouppteckningen som Aftonbladet tagit del av. Den folkkära artisten totala tillgångar, inklusive bolag, fastighet, fonder och bankkonton, uppmättes till 6 miljoner kronor. Efter betalda skulder för bland annat begravning fanns 5,8 miljoner kronor kvar. Ett år innan sin bortgång pratade Barbro öppet om hur hon tänkte kring sitt arv, och hur hon ville maxa det till barnen. Lill-Babs egna ord om arvet, innan hon dog. Det var i en intervju med Expressen som arv plötsligt kom på tal och Barbro avslöjade att hon tog ut pension trots att hon egentligen inte behövde. Anledningen? Hennes älskade döttrar. Jag tänkte då, nej. Om jag sparar min pension så vill jag att den ska gå till mina barn i så fall. Därför tar jag ut den och skattar för den. Och då vet jag att den går till mina barn.